Då verkar alla tävlande vara på plats. Och jag vill än en gång hälsa er hjärtligt välkomna till Young Designer Competition 2015. Jag heter Felicia Lundberg och kommer vara er orator här idag. Och varför är vi just här i Borås i år? Jo, det var ju nämligen så att Viska Strand förra året vann tävlingen, och detta även för andra året i rad. Men då återstår att se hur det blir i år. Och det är två representanter från 11 olika skolor runt om i Sverige då som tävlar. Och varje par har blivit tilldelade material som de ska skapa med. Och någonting från allt i lådan måste användas. Och det är utefter ett givet tema som jag alldeles strax ska avslöja, som det tävlande ska skapa en kreation på en docka. Och de har ungefär 4 timmar på sig allt som allt. Och ungefär halvvägs in i tävlingen så ska även en liten motivering och en skiss på hur ni har tänkt samlas in. Då vill jag presentera årets tema. Och årets tema denna gången är Nordic Essence. Jag tycker att vi ger en varm applåd till det tävlande för att starta igång. Vi tänker lite på årstiderna och lite tänkte även på lite rävar, så då tog in lite Robin Hood. Härligt, kul. Lycka till. Nu börjar det närma sig slutet här för Young Designer Competition, och jag står vid Björn Scholin, en av jurymedlemmarna. Scholin, ursäkta. Hur ser det ut? Jag tycker det ser fantastiskt intressant ut. Alla, det är stor kreativitet och olika teman verkligen. Så att det syns att var och en har tänkt själv inom sin grupp. Hur ser nivån ut på dem nu? Tycker du att det är lika tolkningar, eller hur verkar det vara? Ja, tolkningarna varierar ju. Och alla verkar leva upp till sina tolkningar som de har angivit i sina skisser. Blir det ett svårt beslut? Förlåt? Blir det ett svårt beslut att kora en vinnare? Det blir ett jättesvårt beslut. Det gör det. Härligt. Tack. De tävlande ska få presentera sitt bidrag. Och först nummer 1 har vi Örebro Virginska gymnasiet. Hanna Derring och Elin Johansson får gärna komma fram till mig. Då vill jag att ni berättar fritt kring er röda tråd och vad som har varit er inspiration här i detta bidrag. Ja, det här är ju då vår kreation. Och namnet är Nordic Explosion. Typ. Vi tänker att det nordiska modet är ju oftast ganska stilrent på ett sätt. Så vi tänker att vi vill explodera där och göra något. Alltså det är ju vår explosion av av det nordiska modet som annars är. Ja, precis. Och så tänker vi liksom att vi möter, alltså det här är ju ganska, det är så här naturen, och det är väldigt mycket, vad ska man säga, det förflutet, eller vad man ska säga. Så vi vill att det ska möta det futuristiska, och vi vill få någonting nytt, och det är därför vi typ tänker en explosion som händer med de här materialen och hur vi har använt dem. Typ. Kul, tack så mycket. Då har vi grupp nummer 2 från Vetlanda, Njudungsgymnasiet. Felicia Andersson och Amra Mahulin. Ursäkta mig. Då vill jag att ni två också berättar om er kreation där. Vad ni har tänkt, vad som har varit er inspiration och den röda tråden igenom. Vi tänkte lite på hösten. Och
Och sen så tänkte vi ju då på ja, nordisk väsen. Så tänkte vi på räven. Sen så fick vi in Robin Hood i det då. Så bakom har vi en liten svans som har dragit med sig lite löv. Ja. Sen så tänkte vi att färgerna var inspirerade mycket utav hösten. Och ja, som hon sa, en liten svans som har dragit med sig lite löv. Och Robin Hoods inspirerande bälte och ja, knappar och så. Och sen så tänkte vi att man skulle kunna öppna upp den här dragkedjan så man får typ om man skulle ha lite öppning här eller någonting. Ja. Fint, en applåd. Från Södertälje, Vaxsträngnäs gymnasiet, Vilma Harju och Vendela Lundin Pikner. Hur har ni tänkt? Vi tänkte väl lite på... Oj, nu är det sån där. Ja, vi tänkte väl på den nordiska naturen och folksagor och nordiska väsen. Och även på nordisk design som är ganska så här, stilren och grafisk. Ja, så vi försökte göra det lite mer modernt helt enkelt. Ja, så det här ska vi föreställa ett skogsväsen, typ drottningarnas skogsväsen. Med sina stora ärmar, vingar. Ja. Ja. Ska vi vända på den här kanske? Mm. Inte allt för. Ja. Så gjorde vi ganska enkel rygg. Ja. Yes. Tack så mycket. En applåd. Här är till grupp nummer 4 från Göteborg. Burgårdens utbildningscentrum. Saga Nyman Rennström och Jenny Nitsch. Hur har ni tänkt er skapelse? Se till så den syns här. Ja, vi tänkte då, liksom, vad är essensen i Norden? Och det är ju vår fantastiska natur. Så den inspirerades vi av. Just det här med mjuka moln och hårda berg och lövkronan här uppe som ni ser. Och även att liksom komma ut i naturen och bryta ur sitt skal ska vi symbolisera lite här med dragkedjorna och så. Ja, vill du se något? Nej. Tack så mycket. En applåd. Från Stockholm till Skär Akademins gymnasium. Emilia Liljeberg och Ramatoui Sangyong. Hur har ni tänkt? Alltså, våran största inspirationskälla är naturen och djuren. Och alltså, vi valde väldigt mycket volym som representerar djurens päls. Och sen formerna är även baserade väldigt mycket på berg och mossa och ja, kullar. Och hela naturen. Och sen ville vi vara ganska kreativa med att använda alla grejer. Som vi gjorde därför ett halsband. Och sen det här är egentligen en del av en dragkedja. Och så vände vi på knapparna. Så ja, det var våran grej. Kul, tack så mycket. En applåd för dem här. Fram från Hässleholm och Jakobsskolan. Mikaela Libeck och Lisa Wikman. Vad har varit er röda tråd genom denna skapelse? Vi fokuserade väldigt mycket på årstiderna. Och att de är väldigt oförutsägbara i Sverige och runt i Norden. Och därför blandade vi alla årstiderna tillsammans. Och så då har vi ju sommaren och det här tyget är lite ja, som en regnjacka. Och då är det ju att det regnar mycket på sommaren. Och sen att vi satte en jacka över var för att sen efter sommaren så tar vintern över. Och därför satte vi den ovanpå. Och sen satte vi det gröna här bak i luvan. Som är då vår natur. Tack så mycket. En applåd för dem här.
Nummer 7 från Kungsbacka, Drottning Blankas gymnasieskola. Johanna Larsson och Leida Mar Molin Rivero. Hej, hur har ni tänkt? Vi har tagit mycket inspiration av, som många andra här, naturen och sedan av de nordiska folksagor och väsen. Och när vi tänkte på det så tänkte vi lite grann på alver, och då har vi försökt att få, då tänkte vi få en lite alvisk siluett av våran, våran kreation. Ja. Kul, tack så mycket. En applåd. Ja. Från Stockholm, Sankt Eriks gymnasium. Lina Nilsson, Fuisava och Fanny Karlhem. Hur har ni tänkt? Ja, vår kreation heter Skogens inre väsen. Och ja, vi har väl tänkt, vår röda tråd är väl skogen då. Och dess lingon som vi ser väldigt mycket när vi går ut i skogen. De utmärker sig väldigt mycket. Ja, och de lever ju i den mulliga skogen då, som det här visar. Ja, det är lite så. Toppen, tack. En applåd för dem. Luleå, Luleå gymnasieby, Florence Hu och Annette Leblon. Hur har ni tänkt? Ja, jag tar den här nu. Ja, vi har tänkt lite eftersom att temat var nordisk essens, och för oss är det mycket, ja, men naturen som alla har sagt, men det är också mötet mellan så här, men naturen och människor och djur, och därför är det som, ja, men de här dragkedjorna, det är ganska mänskligt, det finns inte i naturen så mycket. Och så har vi, om vi vågar vända på den här lite, tack, gjort en liten rävsvans också så där. Och så har vi tänkt lite kring årstiderna, att det här är som sommaren och sen är det som hösten som har draperat sig över sommaren och tagit över lite grann med det här röda. Och så tänkte vi. Tack, en applåd. Sankt Martins gymnasium. Farsia Laumbia och Linnea Lindemeyer. Får jag höra vad ni har tänkt? Ja, vi, när vi tänkte på Nordic Essence så tänkte vi typ på den svenska folkdräkten. Och vi tänkte typ göra den mer ungdomlig och mer modern, för ja, på midsommar brukar inte folk ha så här folkdräkt längre. Det är inte någonting man helst vill ha. Så vi gjorde om den lite. Gjorde den modern och ja. Kul. En applåd med. Tack. Felicia Byström och Amanda Harala. Vad har ni tänkt när ni har skapat? Jo, det här är då vårt plagg som vi lyckades skapa idag. Vi fastnade väldigt mycket för det här nordic just. Så vi ville återskapa Norden i vårt plagg. Så vi har Island, vi har Norge, Sverige, Finland och Danmark. Och vi vill sorts, på något sätt skapa liksom en gräns mellan dem. Just att vi är lite sammansvetsade, men ändå här försökte vi återskapa kartan då. Medan samtidigt där bak så bestämde vi oss för att länka ihop alla med en röd tråd för att visa att vi är faktiskt ett Norden då, som vårt plagg kallas, ett Norden. Ja, så ja. Tack. Så, det var alla tävlingsbidragen inför Young Designer Competition. Nu kommer jag överlämna till juryn som kommer ha en liten överläggning. Så där, då vill jag välkomna juryn hit upp på scenen som har lagt ett litet överliggande nu och ska ha korat 3 stycken vinnare, ett första, andra och tredje pris. Så jag lämnar helt enkelt över till er. En
en applåd först, tack. Tack. Är ni nervösa? Ja, det är ganska många som är. Vi har jobbat i jury nu hela dagen och tittat på allt enormt engagemang som gymnasieskolorna från hela Sverige har lagt ner på den här underbara tävlingen Young Designers. Jag har haft förmånen att vara med i alla år i den här designtävlingen och imponeras över hur fantastiskt bra grundutbildningar vi har i Sverige. Och det har vi tack vare att det finns så många engagerade lärare som verkligen vill lyfta sina studenter. Så innan vi går över på studenterna så skulle jag verkligen vilja att ni ger en varm applåd till alla som undervisar och lär dem allt det här. En stor, stor applåd till er. Ni är grymt bra. Och ska Sverige fortsätta vara konkurrenskraftiga så behöver vi grundutbildningar som verkligen tar vara på hantverksskicklighet, grundkunskaper som behövs i så många olika skilda yrken. Så att ni är fantastiskt duktiga. Björn och jag och Sidsel har diskuterat och vänt och vridit och kommit fram till 3 stycken väldigt, väldigt värdiga pristagare av alla 11 som har imponerat på oss. Det är bara att titta bakom här på hur många timmar är det? 3,5 kanske har ni skapat de här kreationerna från ganska så begränsade förutsättningar. Mycket kreativitet och mycket idéer. Det är precis vad det här handlar om. Så vi går väl direkt över på tredje pristagaren. I denna naturkraft ser vi en tydlig röd tråd och instämmer i tävlingsdeltagarnas beskrivning om att denna kreation speglar Nordens stolthet, fjäll, skog, starka kontraster. Tredje pristagare är Burgårdens utbildningscentrum i Göteborg. Av kraften. Naturens fjäll. Hur känns det? Tuna ut helt. Ja, det känns jättebra. Vi hade inte förväntat oss att vinna någonting överhuvudtaget, så det känns jättebra. Ni har överraskat. Fantastiskt bra. Första pristeltagaren. Och då har vi motiverat med att det är en fantastisk kreation som håller hela vägen. Detta väsen bör upp skogens färger och former i kreationens mycket väl genomarbetade design. Tävlingsdeltagarna imponerade verkligen på juryn med sin hantverksskicklighet och formkänsla. Och priset går då till Sankt Eriks gymnasium. Kontrasten mellan volymerna ger denna moderna alvkreation ett spännande uttryck. Tävlingsdeltagarna visar prov på ett bra öga för detaljer och lyckats göra ett sagoväsen modernt. Vår andra platstagare idag är Vaxtanäs gymnasiet. Grattis! Jag tror att ni alla kan se att vi har en pristrio som har lyckats att ta fram essensen av det nordiska. Det är fascinerande hur mycket skog och hur mycket väsen och hur mycket sagor har influerat alla kreatörerna. Så ett stort grattis till enormt engagerat arbete. Och alla är ju vinnare på sin skola som har varit med här och tävlat idag. Och alla har engagerat sig lika mycket. Men ni vet ju hur det är. Någon ska vinna. Stort grattis till alla. Och vi tackar så hemskt mycket för att vi har fått vara här. Och njuta av er kreativitet. Massor av applåder nu. Då så tycker jag att vi tackar alla deltagare här idag. Och jag vill också uppmärksamma alla lärare. Och att ni tagit era elever hit. Och stort tack igen, eller vad säger jag? Stort grattis igen till vinnarna. En applåd. Så roligt också att se så många här idag. Tusen tack för idag.